trodde. Aj. Hur kan Alfa, hur gör hon? Alfa. Hur gör Alfa? Titta vad mysigt. Jag ska sitta längst in i just nu. Jag tar den. Men det är ju alltid något när jag bara tar det nu. När jag tittar gå dit. Damer och herrar. Varsågod. Så var det en kaffe här. Är det roligt att jobba här? Ja, det är det faktiskt. Man träffar så mycket olika. Så här från... Det är kul, är det? Så då. Hoppas det lockar bra. Tack. Vad mysigt. Så. Mm. Det är så här en riktig choklad smakar. Jaha. Allt smakar gott. När man är på... Mm. Vill du också smaka bäst? Du har gjort så. Ja, du har gjort så där. Mm-hmm.